Hej och välkommen till den här lektionen om filhantering med Java NIO File. Och även kan man kalla det för NIO 2 eller NIO 2 om vi ska prata svenska. Och det kan vi ju göra. Och Java NIO, det är ju ett nytt inom citationstecken här, API för nätverksprogrammering och filhantering. Och det här nytt inom citationstecken är ju att stora delar är inte så jättenya. De är från Java 1.4. Men de delarna vi ska titta på, Java NIO File, de är från Java 1.7. Så de är ju lite nyare i alla fall. Och om man ska titta på de stora övergripande skillnaderna mellan Java IO och Java NIO. Och det här är mer bara som en bakgrund. Det här kommer ni inte märka någonting av de exempel jag kommer visa. Men det kan vara trevligt att känna till det ändå. Att Java IO, det är det vanliga sättet att till exempel läsa till och från filer. Eller till och från strömmar kopplade till andra saker än filer. Alltså stor del av det här Java NIO, det är ju nätverksprogrammering. Alltså när vi kommunicerar mellan olika datorer över ett nätverk. Men i det gamla Java IO, då var det likadant som att koppla eller som att läsa till och från filer. Alltså att man kopplade då en ström fast då till en socket då, som det heter. Medan i Java NIO så jobbar vi istället med en buffer. Och vad är då den stora skillnaden här? Alltså om vi tittar på ett nätverksexempel då. Att om vi skulle bygga en enkel webbserver och till exempel använda Java IO. Då skulle vi öppna en socket och så skulle vi koppla en ström till den. Och så skulle vi välja då att lyssna på port 80 där normalt webbservrar lyssnar. Så sen då när jag väljer att nu vill jag läsa det som kommer in härifrån. Då skulle det vara blocking. Alltså då väljer jag att läsa och är det ingen klient som då ansluter just nu. Då står koden och väntar på den raden tills det finns någonting att läsa från den här strömmen. Alltså att den blockerar programmet från att exekvera vidare. Och vill jag göra någonting annat medans, då måste jag göra ett flertrådat program då. Jag kan till exempel skapa en ny tråd och låta den tråden läsa medan programmet kan fortsätta. Men i Java NIO, då är det istället för strömmar buffrar man har med. Och till exempel skillnaden mellan strömmar och buffrar är också sådana saker som att strömmar, då läser jag. Och jag så att säga, kan inte gå tillbaka i det utan har jag läst det en gång så att säga, måste jag själv hantera det ifall jag inte läser in det här i en datastruktur. Men i en buffer kan jag så stega fram och tillbaka. Så att det gör lite mer flexibilitet när man läser. Och det är också non-blocking, alltså jag läser det som finns tillgängligt bara. Så i vårt webbserver-exempel då hade det varit så att jag kollar, finns det något data att läsa från port 80? Nej, då fortsätter den sen. Och vill jag då istället kanske ha ett program just som ska ligga och lyssna tills någon ansluter? Ja, då är det förmodligen bättre att använda Java IO. Men skulle man då använda Java NIO, då måste man lägga det in loop eller liknande. Då, och så checkar man av hela tiden, finns det något, finns det något, finns det något? Och när det finns något så kan man göra någonting åt det. Det här var de stora skillnaderna. Det kommer vi inte märka av de kodexempel som vi ska titta på här. Men det kan vara lite trevligt att ha någon bakgrund till det här. Och det kommer vara ganska enkla exempel här. Mer så att man ska se hur det här kan användas. Vilka klasser är det normalt jag ska använda. Och så kan man lätt bara, om man vill fördjupa sig i det här, kan man bara titta upp dem. Och det lättaste är ju kanske bara att köra via Javadoc här. Alltså man går till de här klasserna vi pratar om. Och så kollar man vilka metoder som finns, läser lite, ser hur man kan använda dem. Men det finns också tutorials man kan köra igenom. Som både förklarar IO och NIO.
Så det vi ska titta på är generellt sett i objektorientering så namnsätter vi ju klasser med ett substantiv i singularis obestämd form. Till exempel vi har ett interface här som heter path, alltså som sökväg. Och det är ju i singularis obestämd form. Men vi ska också titta på två klasser som har namn istället i plural. Files och paths. Det blir lite spännande att säga. Och varför väljer de då att namnsätta så? Det finns även andra klasser i Javas standardbibliotek som är namnsatta på det här sättet. Och alla klasser som är namnsatta i plural, det är statiska, eller det är klasser som bara har statiska metoder och klasser som vi bara kan använda på ett statiskt sätt. Alltså vi kan inte göra instanser av dem och det är inte tänkt att vi ska göra instanser av dem. Så att då representerar det inte så att säga en fil utan operationer på filer till exempel. Om vi tar exemplet med files då. Men det är de här tre stycken som vi ska titta på. Files, paths och path. Och då gör vi det enklast genom att skriva lite kod. Jag kommer att använda Eclipse för att göra det här, men det går ju bra med vilken editor som helst. Vi gör helt enkelt en ny klass. Jag har redan gjort ett package som heter Nio Examples. Och package har vi alltid i enbart små bokstäver, även om det innebär att vi har flera olika ord i det. Så att den här skulle kunna heta samma sak som vårt package. Men när vi har klasser däremot, då namnsätter vi så att varje nytt ord så börjar vi med en stor bokstav och vi inleder även med en stor bokstav. Och vi skulle kunna köra allt bara i main här. För det kommer vara ganska enkla exempel. Så det vi helt enkelt vill göra här nu då, det är att visa lite enkel filhantering med det här 9.2 där vi använder de här klasserna och interfacen. Så en path är då helt enkelt en sökväg till våran fil. Och path var ju då ett interface, så vi kan inte själv göra en instans av path. Vi kan aldrig köra new path, för det är ett interface, vi kan inte skapa den. Så för att vi ska kunna få en path, då använder vi den här klassen som heter paths. Alltså den här hjälpklassen som bara har en massa statiska metoder. Och så använder vi den metoden som heter get. Och då får vi också lite spännande här, någonting som har lagts till i senare delar av Java med optional parametrar, first more här. Alltså att vi kan ha en eller flera parametrar. Vi gör det väldigt enkelt för oss här. Att vi till exempel gör sådär och sen så måste vi säkert inkludera någonting för att det här ska funka, va? Så helt enkelt, path är ett interface så vi kan inte själv skapa en sån, en instans av den klassen. Det här är ju våran egen variabel så att om vi vill ha en då låter vi den här klassen istället skapa dem åt oss. Och den kan vi bara använda på ett statiskt sätt så vi använder ju metoderna direkt, anropar metoderna direkt på klassen, inte på ett objekt. Så nu har vi helt enkelt fått en sökväg till en fil som heter text.txt. Och det här är ju då en relativ sökväg. Så att den här är ju filen text.txt som ska ligga där vårt program körs. Och det kan vara att det är lite olika beroende på vilken editor ni har.
om det här är då den katalogen där själva källkoden ligger eller om det är katalogen där projektet är. Men för det här exemplet så spelar det ingen som helst roll. För vi låter programmet skapa den här filen och då kommer den ändå skapas på rätt ställe. Då. Så nu har vi gjort så här. Nu vet jag att den här filen inte finns på min dator, men den hade ju kunnat funnits. Det är ganska smidigt att till exempel kunna kolla då om det är så att den här filen inte finns, då vill vi skapa filen. Men om filen redan finns, då vill vi inte göra någonting. Och då har vi den här andra hjälpklassen då som heter files. Och som ni ser här har en uppsjö av olika metoder. Och då finns det bland annat den här metoden exists då. Och även här kan vi lägga till massa olika options som vi vill. Vi kan strunta i allt sånt nu här. Så vi kollar då om den här filen finns. Men nu är det ju kanske tvärtom. Om den inte finns, det är ju det vi är intresserade av. Så kan vi då välja att helt enkelt skapa den. Och som ni såg där kan vi välja massa attribut till den här också. Nu är det så att den här förmodligen vill kasta ett exception. Och då lättast gör vi helt enkelt att vi kan bara kasta det vidare. Det finns ju ingen större poäng med att fånga det här och skriva ut det. Så att i det här fallet så kastar vi felet vidare. Annars är det ju så att man ska ju fånga fel så tidigt som möjligt när det finns någonting relevant att göra med felet. Och här har vi egentligen inget jätterelevant att göra. Skulle vi ha fångat det, då skulle vi bara skrivit ut felet. Och det kommer vi få nu också när vi skickar vidare. Så om filen inte finns, då skapar vi den. Men finns filen, då gör vi ingenting här nu då. Och i i Java IO då, och ska vi läsa då från en textfil, då behöver vi koppla en ström och så behöver vi själv säga att vi ska hålla på att läsa varje rad och liknande. Och här finns det mycket enklare sätt egentligen då. Det här, vi kan ju börja med egentligen vad är det vi ska anropa. Då återigen anropar vi den här, använder vi den här filen, den här klassen files. Och så har den ett antal metoder. Var det här alltså inte en textfil utan en binärfil, då hade vi ju kunnat använda den här, read all bytes. Och så får vi en byte array av allt som innehåller i filen. Men vi vill ju istället läsa alla rader. Just det, då måste vi ta emot dem. Och då är frågan, hur får vi dem? Vi får dem i en lista som är typad till string. Och då behöver vi inkludera lista. Och lista är ju då ett interface. Så här behöver vi inte veta vilken konkret klass egentligen den här listan är i. För det spelar ingen roll. Och det säger inte den här heller. Och det är bra. Vi vill ju arbeta mot interface istället för konkreta klasser. Ju mer det går. För att om vi jobbar mot ett interface, då kan vi bara lätt byta den konkreta klassen. Vi gör oss inte beroende av en specifik konkret klass. Då kan vi helt enkelt skriva ut de här då. Vi skriver ut varje rad på en egen rad och så loopar vi igenom alltihopa. Men nu är det ju så att den här kommer ju vara tom från början. Den finns ju inte. Så att vi skulle kunna göra det efter det, va? Vi lägger in någonting sen här då. Hej, här kommer en ny rad.
Och så behöver vi ju skriva ner den här till filsystemet då. Och då har vi ju files igen då. Förra gången hade vi ju read någonting. Då vill vi förmodligen ha write någonting här då. Så då har vi ju här att vi har en path och en byte array. En path och någonting som är iterable. Och det är ju våran lista, är ju det. Och så massa options och liknande här. Det här är ju sådana saker som alltså gissningsvis hur textfilen är kodad. Det finns säkert massa annat som vi kan göra det också. Sen när vi skapar den kan vi ha massa om vilka rättigheter ska vi sätta på den och sådana saker. Men vi provar så här bara och kör den. Och när vi kör programmet första gången, då kommer ingenting att hända. Och det är ju faktiskt precis så som vi vill att det ska göra. Därför att vi kollar här nu, finns filen? Nej, den finns inte. Då skapar vi den och så läser vi in allt som finns i filen. Men eftersom filen inte fanns innan, då var ju den här filen helt tom. Och så när vi skrev ut den så hände ingenting. Men sen, nu la vi ju i någonting. Och så sparade vi ner den här. Så om vi kör programmet en gång till, så borde den säga ja, hej, här kommer en ny rad. Och kör vi programmet ännu en gång till, så borde den säga det där två gånger. Woho! Och det funkade. Och så enkelt tänkte jag bara visa här nu då. Då har vi visat hur vi kan använda den här path. Det är helt enkelt en sökväg. Det går ju att ha absoluta sökvägar, men generellt sett bör man ju försöka undvika det. Alltså, det är ju lätt annars att man skulle göra någon sån här. Nu sitter jag på en Windows-dator. Skriva så. Och det funkar ju jättebra på en Windows-dator. Nu ska vi se. Så här kanske jag behöver göra, eller? Ja, vi vill ändå inte göra det. Men det kommer ju inte funka på någon som kör en Mac eller någon som kör Unix eller någonting. Utan vi vill ju hellre uttrycka, ofta är det mycket lättare att uttrycka sökvägarna som relativa i förhållande till där programmet ligger. Och ofta är det ju så vi vill använda filerna också i vårt program. Vi vill ju använda filer som vårt program läser och skriver till som ligger där vårt program ligger. Och så har vi den här hjälpklassen files som har massa olika spännande metoder som vi kan använda för att läsa och skriva. Och vi skapade ju våran själva sökväg med en hjälpmetod på den här. Det var det. Tack så mycket!